Ja! Kevin är... Foul play! Och Robin? Shadowlight, why are you online? Daniel, sluta spela League of Legends. I have spent my life minding and banishing the unspeakable. Fan vad folk loggar in på din jävla Steve! Gustafsson! Jag menar... Bitch, snälla. Off. Bandits! Oh no! Jag tänker använda hunden på dig. Och sen skon. Och sen bilen. Yeah! Oh. Slå på han! Slå på han! Oof! Jo. It's me faktiskt the current is falling tonight for an old maid. We gotta put on a show! Put on a show! 20! 22! 23! Oh! I am the best comboing comboer! Snape är det där på att kolla på hans skelett och grider på en gammal cykel! Snape! Solen är fake. Ja. Oh snap! I am stealing audio combos. 21, 22, 25. Oj jävlar! Nej! Oh, 28! 30! Yes! Oh! 32! Thriller! Thriller time! Förlåt att vi väckte dig mitt i natten, men... har du betalat tv-licens? Nej, inte. Ja, men då jävlar! Elden är bag, elden är fake. All my beliefs. Jag tror... Alarm! Alarm! Oh, snap! Aim for the crotch, sir. Excellent. Carry on! Aim for the crotch! Oh! Jay! Achievement! I leveled up! Achievement! Achievements and level up and sotnesses. Ja! Ja, det failar vi på. Ah. Ja, det går bra för sceneri i bakgrunden. Riktigt bra. Jo, oh, Snape han kan inte ha hår. Du röjer fingret. Jag rosar mycket. Kill! Oh my god, it's Kratos. Oh, Snape. Kratos med swag quake. Oh, nej. Yay! 35! 37! Yay, 41! Kan gå vänta, vänta! No. Men du skulle vänta, ja. Starrate, vad fan är det här för något? Angry Birds! Oh, snap! Det är för short. Nasty. Easy laid. How, who did this? You're okay. Must keep order. Låt oss vara! Inte snälla! Borsta den. Fattar du en borst? Oh jävlar vad flög. Oh snape. Jävlar. Good show. Det var sån här stav som man, när man häver ut bort karaktärer från scenen. Jaha. Man såg det längst på hörnet bara. Oh snap, let's get a perfect save! Det är lite Paper Mario stuk då. Ja, mm. Som ger råd. Om ni inte har spelat det spelet så... Free Fire. Jag tycker jag exakt Free Fire. Gå och spela Paper Mario. Oh! Oh shit. Dörren fråga vad fan. Men det var den landa sen. Det är ju en teater liksom. Mm. En stor fet dörr bara flyger bort. Yay! Oh. Oh! Gingers! Gingers! Kill all the gingers! Det är Felix! Hela gänget! Hela gänget är Felix! Alla är Felix! Jag är Jonathan! Jonathan? Jag är Jonathan! Jonathan är inte mig! För jag är Jonathan! Ost! Hej! Hej! Al-Bakra! I'm gonna swab your ass. Feel the mighty power of the brush. Vad gör du? Det var olustigt.
Fan, rör inte lever på stegen. Combos! Du tar dem, jag tar han. Combos! Give me them combos. Gillar du snöp, Robin? Nej. Gillar du snöp? Nej. Gillar du snöp? Karp, men jag vet inte hur det är riktigt. Låt mig säga att det inkluderar Jonathan, en åsna och tre strippor. Toy Story 3 på DVD. Snäpp! Ska vi försöka få mer än fyra stjärnor? Tre. Ja, vi måste försöka få fler. Ja, tre. Alltså, vi ska försöka få fyra mina, ja. Exakt, kan inte räkna pojk. Jag tyckte jag gjorde tre stycken perfect skins, men... Nej! Jag gjorde inte det! Nej. Jag ska bara pausa lite här. Åh, fan! Och då kör vi tredje då. Och då har vi sänkt volymen lite grann på spelet. Vi märkte att det var lite högt. Högt. Oh, snipe! Ingen slår han. Ett slag som han nu. I need to finish the combo! Åh, oh, jävlar vad han flög! Han dog. Oh, snipe. Okej, nu. Nu kan du köra. Gör show, show. Showtime! A show! Bitch! Ja, jo, typ puff! Du får mer poäng då också. Ja, okej, det var inget speciellt än det. Det var bara typ dubbel. Vad är jag för något? Vart är jag? Vem är jag? Här har vi en bild på Jonathan. Finn 5 fel. Ja, det är många fel. Som man ser på den här hakan liksom är ju lite... stor. Det är Super Mario Galaxy. För Mario vart en bambubil i spelet. Dör du, Robin? Ursäkta mig, men jag måste dö just nu. Kul grej bara. Alltså, nu dör jag. Jag brukar dö ibland. Nu dör jag. Nu. Nu är du död. Nu är Robin död. Jävlar. 32. 34, 35. 37. 39. Jag kan räkna 41. Kan du räkna? Jag kan räkna 44. Yay. Sop. Sopkvast. Det är min favoritsida. Klockren finns ju. Ja, klockren finns ju. Det är en klassiker. Alla vet om klockren. Ja. Om du inte vet om klockren så har jag inte levt. Jag vet inte varför, men jag tycker det ser ut som Mumin, det ser ut som The Gig Dog. Ja. We're doing good. Jag vill ha hatten. Du får inte ha hatten. För du har ingen hatt. Ja, jo då, visst. Du har en keps. Ful jävla grej. Oh, det känns som att du har skalet från en skalbagge på huvudet. Oh my god, väggarna. Så. Tre. Det. Åh oh, jävlar, nu måste jag krama den av. Oh, vi är bäst. Vi är bäst. Blimey. Who left all these here? Dum, dum, dum. Dum. Vi kanske kan få fyra stjärnor. Showtime. Showtime. Snape. Jävlar, får du kvast upp i röven då? Vi tar de jävlarna. Du har snart fyra stjärnor. I like these gags. They're funny. I'm not supposed to be here. Kill the fucker. Har vi missat någonting här eller ska vi verkligen rädda honom? Har han tagit mot oss? Jag vet inte. Jag hänger inte med. Nej, vi skippar typ all dialog också. Encore, oh my god. Pizza ingen bowl. Som gillar dialog. Uff. Okej. Fyra stjärnor! Give me five! Nej. Oh. Jag ger mig själv high five. Yeah! Bäst, ja! Idiot.